Tjenare, var kompen här. Ja. Nej, du vet, jag är hos någon gammal gubbe. Jag har tömt hela jävla lägenheten. Vet du. Han hade fullt med antika möbler, antik radio, antik telefon. Alltså. Det blir mumma på marknaden, det ska jag säga dig. Nej, vet du, han var inte hemma. Det var på höftledsoperationen något. Ja, vad förvånad han ska bli när han kommer hem, vet du, och märker att hela lägenheten är tom. Ja, nej, han verkar lite närsint, alltså, kanske inte märker något. Det vet man aldrig. Oj, shit, det är svapen nu. Nu hör jag inte. Nu kom han någon in här. Höftledsoperationer, de tar väl en vecka ungefär. En dag! Och det var en jävla teknologi att gå framåt. Jag måste gömma mig. Jag har inget att gömma mig. Vi bara kommer. Låt oss vara en lampkärm. Man kanske inte märker något. Får jag smitta upp dig. Oj, oj, oj. Hej, Juha, hej. Skönt att vara tillbaks igen, Rick. Han är sjukhus med att det är en fete man nosen på. Gick upp 30 kilo på bara en dag. Ja, men... Du sitter nog häftigt här, Aska. Måste protesta. You can read my poker face. Poker face. Där har du upp. Ja, sitter det något här, Aska? Jo, jävlar. För allt vad som... Normalt. Nej, herregud. Hade jag lämnat på lampan till jag får. Det är låg energi, lamporna lyser ut för något. Vitas ut är det pjassi. Ja, skönt att få gå hem och ses nere på egen stola igen. Vad är det här nu? Det är tid jag tråkrat till sig på något sätt. Vad är som pipa? Vad är telefon? Vad är telefon? Vad då menar Viktor? Jag var Gustav. Ja, tämä on Jokama verkkopalvelusta. Oletko interestinen Breitbandi 2 euroa vuonnaten? Men hur? Jag förstår inte finska, jag kan inte svensk. Nej, jag kan bara säga att jag inte kan det. Det har du inte nytta av. Kan gå folkskolan hit en så kan du gå till och så lär du dig svensk och så ringer du sedan igen då. Hej då. Vilket svin. Nej, vänta nu. Vad? Jag kommer ju sön i hej trinn och jag tänkte glöm bort det. Jag har ju kunnat färdas på kö på 40 år men då man vet kö vid dritt. Vet inte du vem vet inte ingenting. Vi vet ingenting då. Satans skrola. Radio Rock, så är det där mitt hals. Ett fräckt inbrott inträffade i Vörostan. En äldre herre hade varit på höftledsoperation men vill vara anonym. Ja, fort jag kom hem så var nog full hejl, lägger hejl hejl tom. Ja, måste ha varit. Nej, herregud. Torka jag hör på det. Infall och gas som det mittat i radio hela tiden. Den är skopar. Var går jag nu? Så jag vill inte se vad jag står i tidningen nu. Ja, men vänta för mig. Var inte idag som barnbarn från Norge skulle komma på besök? Jo, just det. Ding, ding dong, ding dong, ding dong. Ja, kom in bara till det vad du gjort. Ja, det är nu svettegott att vara här, bästefar. Han har åkt med steamboat och trainer och allt möjligt. Så det är jättetrevligt att komma in till fina interiörerna när alla sakerna är på rätt plats nu. Ja, ja. Men du måste ju ha tröjt i benet. Ses ner den och ses ner den bara. Ja,
Ja, nej, jag kan gott stå. Jag så alltså, sprutt i benen med den här suttit på träning och sånt. Ja. Ja. Kämpegott. Men, hör du? Var inte stum från födseln då? Ja, eller nej, ja. Ja, det gick över sig. Ja, vi har så bra hälften där i Norge, jag vet inte bästa fall. Ja, i nog bästa fall, jo. Här var det en lång dag det här. Bör du kännas på blåsorna? Jag ska nog måste... Ta en sväng till herrarna. Alltså, det här gör jag inte. Då får du ringa polisen och jag sticker. Du ska få regn! Just det. Nej, nog inte att det var tjuvan hela tiden, nog inte. Ett lurande med så letigt. Men vad gör man ut för lite mänsklig kontakt nu för tiden? Så, jag vill ju inte se vad jag står i den här tidningen, har jag. Vad? Ja, har jag glasögonen på mig? Oj fan, inte använder jag något skit. Men herregud! Vem är ni? Vad är ni i mitt hus? Ja, oj. Oj, söt har jag det. Jag är nog 12 och jag var i Maxmo-revyn idag. Står ju på bladier och allt. Oj, söt har jag det. Ja, ja men... Ja, får väl ses ner och se vad den bjuder på, tar vi. Årets Maxmo-revy brukar vara intressant till det. Ta en stol och se här va. Vad som kan komma. Ja, det är spännande att börja strax. Ska vi se vad som helst kan hända, jag ser. Kom ut då! Vissa orkar inte sitt hela dörr. Tack ska ni ha. Nu börjar det bli dags för en paus här. Vi tänkte en 25 minuters paus och sen börjar vi på igen med andra akten. Va? Paus? Du är precis bra. Vadå? Kommer det stanna ett tag nu? Stoppa! Pojs, ska det försöka smifla idag? Jag får dagga upp det med så får ni... Gå ut och ta en paus till det och lite frisk luft och handeln av från kafé om ni vill så. Syns ju om en stund. Så!